Kenneth Höje kliver in i mål. Spelat derby förut. Det här är Hammarbys 11. Det är tre förändringar sedan senast. Det är Erik Israelsson, Alex och Lars Sätra som kommer in i den här elvan. Ja, precis. Sätra som inte spelat på länge. Egentligen inte sen att det gått bra. Och tror väl att vi får se Romolo högre upp. Israelsson kanske på kanten. Hos Djurgården alltså, Höje. En av två förändringar inför Andreas Isaksson och Mattias Ranegi som kommer in istället för Tino Kadewere. Ja, det är klart att som sagt det är lite speciellt att få komma in när man precis har fått reda på att man ska börja på bänken som Höje. Ska Jonsson anmärkte på väg hit, sägs det i bil. Får ta sig in och sitta på bänken så man har en reservmålvakt också. Och annars är det mer fighter uppe tror jag med Ranegi på topp. Bara Kebasisai har vunnit förutom Isaksson då som förväntades starta. Oskar Jonsson är på väg hit till matchen för att ersätta om någonting skulle hända Höje i den här matchen. Precis. Andreas Ekberg är dagens huvuddomare. Får äran att döma det här derbyt och efter en del rök som nu är på väg att stiga mot himlen så hoppas vi att vi kan få matchstart här inom kort på Tele2 Arena. Det är två formstarka lag. Kennedy Bakircioglu och company såklart med stort självförtroende efter bara en enda förlust på sista elva. Det kom lite odödigt också hemma mot Häcken. Ja, nu gjorde det, men han har ju enormt fin svit ändå och spelat bra är kanske fel ord att säga, men spelat konsekvent och också tagit lite risker bakåt. Fint försvarsspel, hjälpt åt hela laget och har fungerat riktigt, riktigt bra. Varför det blev lite break också var ju också för att det var en banger som kastas in och det ska vi hålla koll på för det bör de ta lite hårdare tag mot nu. Så är det. Vi som spelar från högre bild och det är Lars Sätra som står i den första långa bollen. Och vi ser direkt att Romolo är på topp och Israelsson ute till vänster på mittfältet. Ja. Lite förväntat än. Men Negus skallar ner. Magnus Eriksson, bra löpning direkt. Och Lunga mot Aido. Senare vinner duellen. Två snabba spelare det här. Båda två. Olungas utveckling under hösten. Intressant att se också tycker jag Aido i duell direkt där, tuff duell. Med tanke på att han fick ut med Helsingborg med skada axel och inte var helt hundra att han skulle kunna vara klar till denna match. Nej. Och Niklas kommer nu. Dempsis val, Niklas Gunnarsson som kastar långt här mot Olunga. Mot Magnus Eriksson och så är det lite tumult där inne innan Kennedy kan sparka bort bollen från eget straffområde. Magnus Eriksson igen har Gunnarsson med sig. Redo att dribbla lite grann, han kan koka från distans också. Blir ett inlägg istället mot Ranegi. Här är Romolo för Hammarby. Nu går det på väg att vinna bollen tillbaka. Får upp ett skottläge här! Som räddas av Kristinsson. Men en väldigt, väldigt bra period i inledningen av matchen här för Djurgården. Ja. Kavir som får skottläge. Väljer att skjuta direkt. Kan vara ett bra beslut. Intressant att se här. Domare Ekberg lägger en hög linje direkt eftersom Une Larsson trycker undan. Sävarsson, han försöker löpa fram och egentligen stänger bort honom helt. Gör inte alls på boll. Men Ekberg väljer att fria det. Mer av Lunga här som kan släppa på Magnus Eriksson. Utlapparna på den här gången. Och skott från distans istället. Så brukar Sten Kenny Walker! Som ger Djurgården ledningen med 1-0. Ett missriktat skott snappas upp av Kevin Walker. Och han är distinkt när han avslutar. Det gick bara 2 minuter av det här derbyt innan Kevin Walker hittade rätt. 1-0 Djurgården. Ja, det är
snabb boll vid en snabb omställning. Väldigt optimistisk är han, och Lundgren väljer att skjuta där, men ibland är det rätt att skjuta för det kan bli någonting av det. Träffar ingen annan mer än Kevin Walker som är väldigt kall i det där läget och tar emot och får bollen fram till rätt läge direkt. Avslutar i andra tillslaget. Det är en väldigt, väldigt känslig mottagning av Kevin Walker. Ja, det där är ingen slump. Han reagerar otroligt snabbt och hinner dämpa bollen. Riktigt ordentligt. Snyggt man. Vilken start för Djurgården. Kevin Walker, 2 minuter in i matchen och redan ledning. Sebastian håller sig framme. Sista fina Hammarby-chansen. Minuten därpå. Ja, följer man med. Bra gjort av Persson som lägger ut bollen snabbt. Kant. Han är riktigt träff där och höjer för att komma igång direkt. Kan vara skönt för honom. Ja. Det är varm i den här matchen. Lyftin kommer in mot Sätra som skarvar vidare. Alex skjuter! Träff på den här bollen. Och från den här vinkeln ser vi att den inte är på väg mot bortre krysset, men det saknas inte mycket. Nej, verkligen inte. Han tar det lugnt här och tittar på bollen hela vägen och får den där rena träffen som är så skön, men dock lite för mitt på foten. Hade han träffat längre ut till vänster kunde han fått en curl på den och den skruvat in sig bort. Då hade du kunnat snacka över små kanske. Rätt typ av träff den då för anfallare Alex. Här är han igen. Cissé. Ranegi och Walker. Under Larsson som är också en mittförsvarare som slagit sig in. Han har bytt ut sina mittbackar båda de här lagen under hösten. Det här var Djurgården. Avslut Kevin Walker. Ja. Först och främst här detta anfallet. Här får vi se lite hur Djurgården kan spela med de två forwards man har idag. Lunga och Ranegi. Ranegi som är stark och vinner nickar. Den nickar fint ner. Och vi vet att Kevin Walker har ett bra skott. Den kunde hamnat kanske lite bättre. Men Jörgen Pune Larsson har ju verkligen spelat sig in i det här och gjort det väldigt bra. Precis som han gjorde det bra i U21 under uppehållet här och var med och kvalificerade sig till EM. Så in i en otroligt positiv trend, Jörgen Pune Larsson. Mm. Norrköpings Dagerstål på den uppväxtbara djurköp. Sen Magnus Eriksson. Med passningen. Men Olga drog iväg på djupet. En Kabir. Optimistisk passning. Försökte vända spelet mot Magnus Eriksson. Sisa har full koll. Sen delar ut en liten knuff. Ingen reaktion från Kebba Sisa. Tuffa närkampen, tätta ner det, små ytor.
det är en helt utsåld arena. Bra tryck på läktarna redan på uppvärmningen. Det är klart som fasen att det blir dueller då. Matcherna påverkas alltid av sån här stämning. Jonasson kan kasta långt igen. Det gör han också, bort av försvaret och sen högt upp i luften av Alex. Man får försvarsarbeta av Magnus Eriksson, lite oflytt som får frispark mot sig. Det är liksom armen lite grann om Alex. Tillräckligt mycket för att få frispark mot sig. Känner ni med den här frisparken? Ja, den där är faktiskt lite lurig. Men Höje har koll på den. Kenneth Höje som har spelat flest derbyn i Allsvenska och cup utan att lyckas besegra Bayern. 10 matcher har det gått. Skönt om man vill ändra en trend så här när man har så många matcher utan förlust. Förutom då förra derbyt när man mötte AIK och egentligen blev överkörda här på Tele2. Så känns det som att dels har de ett annat läge än båda de här lagen hade när serien vände. Hade de möts i kris som det var då, då hade det varit fruktansvärt jobbigt att titta på den här tillställningen. Idag är det lite mer avspänt även om det är mycket prestige på spel. Lyfter. Det är bra av Ranegi fram till Olunga. Ranegi hinner inte dit i nästa läge. Elkabir mot Sävarsson där ute på kanten. Försöker dribbla sig förbi. Får ingen frispark. Det är liggande efter den här situationen. Alex bröstar mot Patricioglu. Romulo sticker på djupet. Här kommer Solheim också. Kennedy väljer att sakta in lite grann. Vänta in Sparrason och vill ha med bollen. Ja, annars ett bra läge här för Hammarby ställer om. Elliot Tjeck hade tagit en lång löpning upp för att få en passning av LKV här. Men han valde att dribbla själv och då vill man ha med bollen och lämna en stor yta bakom sig. Eriksson för Djurgården igen som ställer om snabbt. Här är Ceesay. Tittar upp. Ranegi finns på djupet och Lunga finns också där borta. Och hem gör Hammarby annars. På rätt sida.
passningarna. Då har vi frisparken när han lyfter den för långt också. Där är ju kroppen när han får stå så ostörd och måta sina passningar. Så det ska ju naturligtvis Djurgården se upp. Magnus Eriksson. Smarsson som släpper den, rullar iväg lite grann, men han håller farten bra här, Smarsson. Så han sätter bollen i ett ganska bra läge, dock aningen för Radio såklart. Viktigt är det ändå att få de där hoten in bakom backlinjen. Första kvarten, Anders. Ganska så skön stämning. På planen är det intensivt. Det har blivit några gånger så när man sett att folk har tappat boll för de inte riktigt var beredda på att det skulle komma någon så snabbt. Så att det är ett så intensivt start. Intressant också att se hur Djurgården känner sig efter målet här. Med tanke på det här förbannade derbyspöket som de ju måste tycka är fruktansvärt jobbigt att bli påmind om. Får man en ledning i matchen, känner att det flyter på, då kan det vara väldigt skönt. Mer än i en vanlig match. Jag tänker på den här derbyn är att det sällan blir oavgjort när Hammarby gäller som hemmalag. Bara två gånger i historien har det hänt. 37 möten. Det är ganska jämnt mellan lagen sett till historien. Kennedy. Smarrason. Flera hamburgare på väg framåt i planen. Kastrol, grönvita. Sätra som springer upp nu. Mittbackar som kastar långt. Johan Persson med en liten markering.
väldigt rutinerade Daniel Wernmark på linjen där precis intill, så han bedömer nog att det var så mycket mer än att låta det passera. Årets reservmålvakt Oskar Jönsson, han är på plats. Det gick fort. Ja. Lite speciell afton, hoppas han inte hade suttit på någon tidig supé eller något. Check. Kevin som låter inlägget mot Olunga och Kevin Walker och nio i bra skottläge. Ja, precis. Kommit in i zonen där han hittar rätt varje gång. Jag vill se upp på honom där. Det är nästa två lag som ställer upp ganska liknande, så man behöver inte räkna så mycket för att veta vem man ska markera. Solheim skarvar den ner mot Kristensson och kommer ut till slut och är nu tillbaka i position. Heliocek tycker jag, förutom just att de tajmade fel här. CCN trodde att Eriksson skulle komma precis då, stannade han upp lite för han väntade inte passningen, men annars fint spel, bra rörelse och tempo i passningarna. Så får till det där när man lockar upp ytterbacken och så sätter man in bollen på ytan där bakom, så kan det vara jobbigt för försvararna. Kastar in mot Gunnarsson. Jakob Rune Larsson. Zetas. Alex ligger där och försöker störa lite grann så att passningen inte går att slå vidare. Djurgården. Med lilla fina lyftningen in mot Olunga bortom Vaido.
Gustafsson, det här var väldigt bra gjort. Romulo får hjälpa Kenner och så kolliderar de båda. Olyckligt för Bayern. Ingen frispark blir det heller. Magnus Eriksson nu för Djurgården istället. Släpper mot Kevin Walker. Fixar hörna för blåränderna. Och man sa att Falsetas gjorde det bra. En glidtackling innan. Nu glidtacklar han bort två Hammarbyar. En sån som kan bli en klassisk scen för djurgårdare och för Holton. Två stycken som kolliderar med varandra nästan och blir riggan. Precis. Så har det en djurgårdare som går segrande ur. Det är lite talande för matchen hittills. Ledning alltså för Djurgården efter bara 2 minuters spel. Träffade Kevin Walker rätt. Elliot Check lyfter in den. Kabir tillbaka mot Ceesay. Höjes lyftning mot Ranegi. Johan Persson. Sävarsson mot Smarrason. Kennedy. Camilla. Jag har sneglat lite grann på Manne Bergstrand som har sett allt annat än nöjd ut så här i inledningen av matchen. Han har varit uppe flera gånger och försökt mana på sin backlinje att lyfta, inte falla så långt ner i banan som han har gjort vid flera tillfällen. Och får se om han får något gehör för sina påtryckningar snart. Magnus Eriksson tillbaka mot Ranegi. För Djurgården just nu. Det känns så att de vinner de flesta dueller och har bra koll i spelet. Så jag förstår att han vill pusha upp backlinjen lite och trycka upp laget. Samtidigt så har det känts som att det har funnits ett hot bakom den backlinjen när den står högt. Kabir snurrar fint. Sävarsson som ändå kommer tillbaka bra. Söker Romulo. Stampar ut med Larsson. Det är ändå Kennedy som stampar upp andra bollen. Israelsson. Ja. Det är heta på Israelsson. Det känns som om Djurgården har respekt när Israelsson har bollen. I de här lägena. Ja, det är klart. Och sen är det också sån. Faktiskt lite synd att Kennedy får den passningen så pass nära bakre benet på Israelsson att han inte riktigt kan ta med sig den i fart utan han blir tvungen att stanna upp och då kommer de definitivt i fatt honom. Viktigt att sådana små detaljer man är noga med dem. Från distans nu. Den som tar lång ansats är Kennedy Bakircioglu. Från 32 meter, ja. Har gjort sanslöst vackra frisparksmål i sin fotbollskarriär tidigare. Som kliver fram. Skottet kommer. Höje har den. Han hinner studsa en gång framför Höje men det står inte Djurgårdens målvakt. Nej, han kan hålla den ganska lågt där. Kennedy, men samtidigt som du sa det är fri sikt och stör, ingen som stör honom direkt utan studsen kan han läsa i god tid. Måste försöka involvera sina forwards.
pass mer på fötter också tycker jag. De har inte fått igång sitt passningsspel och känns inte helt trygga i sin uppbyggnad heller. Djurgården sätter press och man tvingas till en lång utspark och tackar Djurgården för. Där nere. El Kabir. Kan man se på den? Just mot dem. Efter den nätta dribblingen mot Johan Persson. Centra lyfter. Här är check. Svensson. Stack av Uwe Larsson som är stark i luftrummet. Ja, otroligt spänst. Inte den längsta där mittbacken, men väldigt spänstig. Ja. Cissi. Med båda anfallarna på väg in mot offensiv straffområde. Ja, den går in mot Olunga. Olunga kan skjuta! Oj, vilket läge för Djurgården. Ja, det gäller att hitta balansen snabbt där. Så att han tagit emot bollen. Olunga som fick det här läget lite till skänks kan man säga. Ja, men bra uppfattat av Cissi som inte väntar utan slår in bollen snabbt. Och fel fot för Olunga gör att han inte får till ett bättre avslut än så. Mottagningen var ganska bra. Ranegi fanns här i riktigt bra läge också. Ja, men där måste en forward skjuta ändå tycker jag. Så även om man kunde passat så rätt att skjuta. Vi har sett ett par dueller mellan de här två ärarna, Aido och Olunga. Och förvånas att många kan man väl säga eftersom Aido har varit så bra. Ja, har Olunga vunnit. Och den här gången var också Aido snett på det in i straffområdet, missar markeringen och ett friläge igen. Så det är klart jag tror att han saknar Bovik Lander. Sätra, dels har han inte spelat på länge. Dels är inte riktigt samma styrman där bak som Bovik Lander. Då var det ledningen, halvtimman in i matchen. Här är Alex. Romulo söker Smarrason bort av Uwe Larsson. Walker nickar bort. Sätra. Så hoppar Gunnarsson i nästa läge. Aj då, lite flipperspel där nere nu. Så Gunnarsson, det där är faktiskt högst ikväll. Magnus Eriksson, så sticker Olunga på djupet. Här kommer Ranegi också. Bollen kommer mot Olunga. Aj då, vinner första duellen. Får faktiskt frispark i det här läget. Jag tror att Olunga har en liten knuff i ryggen här. Där i det läget som gör att han då inte riktigt kan stå på benen. Täcks av assistentdomaren Daniel Wernmark på linjen. El Kabir mot Sävarsson. Fatsetas. Magnus Eriksson, Cissi sticker. På bollen också. Han faller in i boxen. Och här är El Kabir! Med drömläge för Djurgården. Ny bra chans. Det är Djurgården som vaskar fram de bästa målchanserna i matchen hittills. Och leder med matchens enda mål. Jättefint anfall igen. Cissi som har varit mycket aktiv på sin högerkant. Och så har man tre spelare i helt rätt position. Titta där, de ska vara precis så. En spel på första, en på i mitten och sen kommer en på bakre och släpar. Det är bara Sävarssons block som är duktigt nog till att undvika namn. Ja, det innebär hörna för Djurgården. Hörna som kommer in här mot Ranegi! Som gör 2-0 för Djurgården! Djurgården ökar ledningen i derby till 2-0. Målnickare Mattias Ranegi efter den här hörnan. Vi sa att de skulle få in lite tyngd med Ranegi på plan igen. Och här går han upp och vinner en duell mot starka Erik Isaksson. Aido kommer också dit och försöker gå på bollen. Men Ranegi med fart där är svårstoppad. Sjätte målet för säsongen. Och Djurgården är på väg att ta koll på det där derbyspöket i och med den här 2-0-ledningen. Månne
Knappt 33 minuter spel. Blåränderna dominerar där nere just nu. Ja, det gör de verkligen. Och vet att de har tränat en hel del på fasta situationer. Har det gått utdelning här. Men det är ju det när man ställer upp som Hammarby gör utan att markera. Alltså ställer upp och täcker zoner och går på boll. Då gäller att man verkligen går på bollen också. Att man satsar. Nu blir de lite stillastående där. Och då står de stilla och ska hoppa medan Ranegi kommer med fart. Och då är det som sagt inte helt lätt att stoppa en stor stark Ranegi. Det här kom efter att Djurgården producerat en hel del fina målchanser. Nyss skott och Lunga. Och sen El Kabir i alldeles öppet läge i upprinnelsen till det som blev en hörn. Precis. Och inte helt ologiskt sett i matchbilden. Djurgården ser väldigt säker ut på plan. Det är det de gör. Israelsson släpper mot Romulo och så kan skjuta! I mål! Det är reducerat för Hammarby! Vilket avslut av Romulo! Och då är det verkligen match igen där nere i det här Stockholmsderbyt. Djurgården 2. Hammarby 1. Men det var väldigt, väldigt läckert av Romulo när han vrider in den där till högerfoten. Precis när jag säger att Djurgården ser säker ut så är det lite snabbt passningsspel. Ett tillslag från Kennedy och Persson och sen så brasiliansk samarbete. Och det där avslutet, det är så lugnt och behärskat. Höje är på den men har ingen chans att ta den. Skruvar den i bortre med kraft och precision. Han behövde ett litet lyft också på bollen och skruv som du var inne på. Perfekt placerad av Romulo. 2-1 nu för Djurgården. Perfekt tillfälle att reducera naturligtvis här tätt in på målet. Och när jag också som sagt står och säger att Djurgården känns väldigt trygga i det de gör där ute så kan mycket förändras vid ett mål. Typisk derbykaraktär kanske. Ja, Hammarby har ju inte riktigt kommit till några större lägen utan har sett lite svag ut sista tredjedelen. Väntar in bollen lite grann. Väntar bort Solheim. Walker. Det lugnar ner lite grann. Lyftning kommer. Missförstånd med Lunga eller Magnus Eriksson. Nej, de var väldigt missnöjda med
han skulle ha klar frispark. Förra hörnan lyckades Djurgården nicka dit sitt andra mål i matchen genom Mattias Ranegi. Sävarsson varnad. Tre varningar i avstängning. Den här gången El Kabir, andra våg, Elliot Tjeck. Ja. En stramare den här gången från Tjeck. Som vi sett tidigare på slutet. Som också blev varnad i den situationen. Så det var två varningar för Hammarby i samma situation. Bra uppfattat. Sista ändå var det en värnmatch. Svårt att se om vart den här matchen är på väg. Vi går som sagt med ganska bra kontroll fram till 2-0. Så den där snabba kombinationen med Israelsson och Romulo. Plötsligt var det reducerat. Ja, vi pratade ju om att de skulle få in forwards lite mer i spelet här Hammarby. Och jag tycker de har gjort det inte bara vid målet utan vi ser också Alex. Man har fått upp det på fötterna och då kan det gå snabbt. Så på gång med ett kortpassningsspel och det gjorde man vid målet och ett par gånger till. Känner vi med frisparken. Bra slagen mot Solin! För Hammarby. Det är 2-2 i det här derbyt. Tredje målet för säsongen. Arnor Smarason med 5 minuter kvar av den första halvleken. Hammarby är tillbaka. Riktigt bra slagen frispark. Han är smart och stark och följer bollens riktning hela tiden. Så som att Olunga kanske står och tittar lite på vem ska toucha den, var ska den ta vägen. Smarsson tänker inte så utan han bara fullföljer in där bollen kan hamna. Och det är iskall med bredsidan, lugnt och behärskat. Ofta svårt att ta markering när den blir så kallat överlång. Precis, dock är det också svårt att få till så bra fart på bollen då. Men Kenny Baxiogro lyckas med detta. 2-2, Anders. Efter ja. Djurgårdens fina start. Spöket är tillbaka. Det gick snabbt. Nej, det ser man. Nu får vi fråga oss nu hur Djurgården reagerar på detta då. Eftersom de har styrt matchen ganska så komfortabelt. Vilt fest bland Hammarby fans. Och halva arenan. Det både ser ni och hör nu. Jonasson, Fantsetas och Tjeck. Lyfter in framåt Ranegi. Kristensson tappar den först. Så det är Aido där. Täcker lite grann. Ja, Ranegi. Han har inte väntat sig den här utvecklingen efter 2-0. Inte hoppas på det. Inte sån här ute bestämd tidigt att han skulle gå med boll, men inte så säkert att agera. Tuffa dueller. Det är Mattias Julio som kommer ut med bollen till slut. Det fick tillbaka mot Johan Persson. Lyftningen in mot Alex som är där och stör. Israelsson nära. Bra Vune Larsson som lyckas rensa bort bollen. Här är Magnus Eriksson för Djurgården. Han är väldigt bra av Hammarbys mittfältare.
backen. Det är Bax Rögle och Magnus är liksom riktigt förbannade på varandra. Eriksson är ju en spelare som kanske många motståndare kan störa sig lite på. Han är småful och otroligt skön att ha i sitt eget lag. Det är nagelögat. Ja, lite nagelögat. Här går han och direkt på Kennedy och menar att han gör någonting. Här var fortfarande också att det dock är en otroligt bra värvning för Djurgården. Som sagt, Sjön har sitt eget lag. Spelaren som ligger på gränsen. Ja. Jordan Walker söker och loga. Kommer in för dörren. Aido vinner duellen. Fatsheta släpper ut mot Elliot Check. Kommer ut en kvar av första halvlek. Det är helt jämnt mellan de båda i Stockholms derbyt. Försöker täcka ut bollen, men Magnus Eriksson är kvick nog att få upp touchen på Hammarby spelare. Han får Djurgården. Vet ju att det finns några riktigt starka huvudspelare här. Check tar hand om hörnan. Ja, det är Kristensson som är där. Walker, skottet från distans. Alex, här är Cissai. Bra målvaktsspelare Kristensson där. Kommer bollen in igen mot Uni Larsson som plockar ner Magnus Eriksson. Ja, han kanske att vrida in den, men Cissai på en hård brist istället. Eriksson, här kommer inlägget. Det är bra mot Uni Larsson. Han ligger där också. Känns farligt varje gång en spännande Djurgården får in bollen i inläggssituationen. Tuffa duell där nere. El Kabil kommer ut med bollen till slut. Det sista vi får se i den här första halvleken som dominerades av Djurgården fram till 2-0-ledning. Men tappad ledning till först 2-1 och till slut 2-2 innan vi gick till halvtidsvila. Aningen överraskande, men starkt av Bayern att ta sig tillbaka i den här matchen. Ja, väldigt starkt. Det är de som går in med en positiv känsla i paus, även om Djurgården egentligen har gjort en bättre halvlek, skulle jag vilja säga, över 45 minuter. Mycket tjafs på vägen ut också. Det är tjurigt. Det märks att även om det är två mittenlag som möts så är det mycket, mycket prestige i den här matchen. Mm. Så är det. Den sista målskytten i den här första halvveckan blev Arnold Smarason. Han är på väg att ta plats där nere hos Camilla. Men nu är han här också. Du Arne, ni fick en tuff, tuff start. Berätta först om det 2-0 underläge ni hamnar i. Nej, det är tufft. Jag tycker vi börjar helt okej i matchen, men vi får några lägen emot oss och två mål, det är tufft, men vi har visat många gånger i år att liksom, kommer vi underläge då, vi slutar aldrig, vi är Hammarby liksom, vi kommer aldrig ge upp, och nu är det 2-2, nu ska vi se till andra halvlek och försöka vinna matchen. Vad är det ni gör då som gör att ni ändå faktiskt lyckas vända den på några minuter där? Nej, men vi tror på det, först vi får 2-1 målet, det är klart. Det andra laget, alltid när man får ett mål emot sig så vet man att det är mentalt tufft. Så det gäller bara att fortsätta och hugga på. Och bra att vi fick 2-2-målet nu. Kan vi gå in i halvtid, prata lite mer och komma in i andra och fortsätta. Tack så mycket. Tack. Såg inte allt för nedslagen ut heller, tycker jag. När han går in i den här andra halvleken, Mr. Dempsey. Väldigt nöjd tror jag med stora delar av första halvlek trots allt. För att ser man till de 45 minuterna och var, som en helhet, så var Djurgården lite bättre än Hammarby.
Tyson söker Ranegi med inkastet. Djurgården som öppnar matchen så optimistiskt och piggt. Så de kan öppna andra halvlek lika bra. Alex Fels. Frispark för Hammarby. Det är sådana här lägen. Det är en spelare mellan bollen och motståndaren. Då blir det väldigt ofta frispark. Spela 13 raka Stockholmsderbyn utan att vinna. September 2011 hände det senast. Solheim håller i, släpper till Sätra. Så kommer lyftningen från Johan Persson. Plockas ner en Wiesnelsson. Han får ingen träff på bollen. Oj, vilket läge Erik Wiesnelsson. Konstigt ut. Väldigt fin boll av Johan Persson som snabbt uppfattar den. Och det är inte helt lätt för Israelsson att ta rätt med fötter och huvud. Så varandra. Israelsson och Persson. Kennedy. Bostadsbåtar höjer. Det kommer skott där kanske. Alex hade skottläge. Sävarsson kom dit. Alex igen ner mot kortlinjen. Släpper mot Bakircioglu. Snabbt inlägg. Så borta av Djurgården. Ja, höjer där. Får du nog försöka fånga den bollen. Helt ostörd. Buxan är rakt ut i massan. Det kommer bli farligt. Matchotränad kanske? Ja, så är det ju. Alex släpper mot Sävarsson. Distansskott. Ja. Kanske inte den lättaste bollen att slå till på, men... Värt ett försök. Resonerade Sävarsson. Lite enklare när han kommer rullande därifrån om man är högerfotad. Alltså man får bollen in från andra sidan och kan lägga hela kroppen över den. Får man en ren träff där, då kan det bli riktiga pärlor. Ofta målriktade Djurgårdens spelare har ju de tre av de fyra senaste lyckats göra tre mål. Gör man det här, då tar man ledningen. Och Lunga nära att ta sig igenom en Sätra räddare.
kanten. Känner det igen. Och det kunde samla sitt försvar. Beröm också till Smarason igen som ger sig iväg på högerkanten, drar med sig, drar isär kan man säga, Djurgårdens försvar lite grann. Stackars Une Larsson som är så nära att bryta den där passningen. Chansar lite i och med att han slänger sig där. Man kan ju välja att följa med löpningen, men då har han också kommit efter, så att försöker verkligen att bryta den. Misslyckas och då blir det ödesdigert. Tungt för urköpt landslagsmannen. Hösten 2007 vann Djurgården senast mot Hammarby där vid sammanhang. Kan de hämta sig efter tre raka Hammarby-mål? Det är frågan. Vilken vändning av Hammarby den här matchen. Ja, imponerande. Går i vågor där och det kändes som vi sa att Hammarby hade ett litet övertag. Man skapade tryck i med de där fasta situationerna och lyfter in bollen igen. Och jag tycker också att Hammarby har varit bättre i andra halvlek på att söka upp andra boll. Magnus Eriksson släpper mot Kevin Walker och det är Kennedy där som tar ett testjobb i defensiven sen han får chansen i starten för Hammarby. Ett viktigt jobb. En situation där Sätra lätt blev flyttad på av Olunga. Alltså, kanske man ska utnyttja den. Han är rätt så ringrostig trots allt. Han har spelat sedan augusti.
Isak. Magnus Eriksson mot Solheim. Ingen frispark. Eriksson förbaskar. Skulle kunna blåsa det här eftersom det är en knuff i ryggen just samtidigt. Så får nu Magnus Eriksson en del sådana frispark eller sådana situationer emot sig eftersom han ibland kan lägga sig. Lite enkelt. Straffar för bollen, studsar på armen, absolut ingen straff tycker jag. Bra skott sen. I steget, svårt från målvakt, men... Här kan du se. Han får lite läskig studs också. Ja, riktigt bra räddning. Viktigt. Så hade vi haft 3-3 här nu. Hörnan av check. Lite skott av Solheim. El Kabir igen med skott och då är det Romero som snappar upp den. El Kabir vinner bollen tillbaka. Till ingen alls. Ingen som ville eller trodde på det där. Precis, Jesper. Jag tycker det är rätt det du säger där. För att det var inget fel på inlägget tycker jag. Bra inlägg, svårt för Kristensen kom ut på. Men varken Eriksson eller Renege kom in. Straffsituationen här tidigare. Som vi sa, den stod så på handen på Smarrason som kommer löpande. Men springer, sträcker inte ut handen för att göra sig större. Står inte stilla och sträcker ut handen. Utan det är en naturlig rörelse det där med handen. Så absolut ingen straff. Dessutom så studsar den bara upp på en kort avstånd. En halvtimme in i matchen. Ledde Djurgården med 1-0. 3 minuter senare 2-0. En timma in i den här tillställningen är det Hammarby som leder med 3-2.
bollen i första läget. Magnus Eriksson. Han har flera spelare med sig här nu. Djurgården kan kontra farligt. Walker är en av dem. Ceesay kommer här. Planegi finns där framme. Walker tittar upp. Ja, där finns El Kabir. Och där finns Olunga! Och där är Kristensson. Och ingen straff för Djurgården. Vilket läge Mark Dempsey. Djurgården menar att det är knuff i ryggen på Planegi från Persson. Som lever farligt här, Johan Persson. Ja, det där är så svårt att bedöma. Alltså, att se det här härifrån och veta hur mycket kontakter är och hur situationen är. Ekberg väljer i alla fall fria, men det är, man ser ju att det är armar i ryggen, Jeppe. Ranegi går i backen. Det hade varit enklare att bedöma om ingen hade lagt sig någonsin. Då vet man att det är straff. Långa vill ha bollen där inne. Ner mot kortlinjerna, Berntsen. Där kommer
check också. Där kommer inlägget också. Smalasson får faktiskt med sig inkastet. Som är enkelt att blåsa. Han kliver in, stänger väg. Samtidigt så menar han att han kliver in i bollbanan och blir bollförande, så att säga, Johan Persson där. Är man djurgårdare så är det där en solklar frispark. Men jag kan faktiskt förstå Ekberg. Sannolikheten att de kommer vinna den här är ju inte så hög, men det är klart. Ligger undan med 2-3 i ett derby, då går man på det.
Djurgården tar ledningen genom Kevin Walker efter ett missriktat skott av Olunga. Två minuter in i matchen. Ranegi gjorde 2-0 efter dryga halvtimman. Men svar direkt av Hammarby genom Romolo. Reducerat till 2-1. 2-2 är det kom till på det här viset genom Smarason. Och ett 3-2 mål här i andra halvlek genom Romolo. Andra för kvällen. Tre mål på de två senaste matcherna. Från den här herren. Som bara hade ett i allsvenskan dessförinnan. Mm. Så skönt för honom. Han är rätt nyttig spelare ändå. Stor och stark och vinner dueller. Större än man tror i alla fall. Ett sus genom publiken. Ja. Höje och valde att ta upp den där. Höje som ju kan påminna blir direkt. Eller inkallad precis efter uppvärmningen när Isaksson fick problem med ljumsken. Elva derbyn utan att lyckas besegra Hammarby. Nu det här än slutar så blir det en del att snacka om på jobbet imorgon för många Hammarbyer och Djurgården. Som slitits mellan hopp och förtvivlan i den här matchen. Båda supporterna. Det kommer från Elliot Check bort av Aido. Magnus Eriksson nickar ner. Kevin Walker skjuter direkt. Ja, fick inte den där bågen på bollen. Kom inte över bollen riktigt. Och stack den iväg mot skyn. Kortsidan där. Och Mark Dempsey. Vad kan han hitta på? Tino Kadewere. Finns att tillgå. De två forwards har sett ganska så okej ut. Han är stor och stark och vinner mycket styrka. Här ser vi att... Är det tungt att vara bort en lag? Är det. Han har haft ledningen och hämtat sen i fatt till 2-2. Det är klart, IFK Göteborg borta. Det är ingen match man räknar vinna. Ner på 10 man. Men ledning 3-2. Det har inte fått riktigt det han ville av bytet. Berntsen kom in och inte blivit riktigt så. Så tag i matchen riktigt heller. Fenerys frispark är ganska låg, inte riktigt som han ville. Sus genom publiken igen när Höje plockar ner den där. Lika kvarten kvar. Vi måste hitta en lösning här, ett svar. Viktor på G. Tino Kadewere på väg in i spel. Men först detta, Magnus Eriksson mot Solheim igen. Lino Walker, väldigt bra försvarsarbete av Kennedy igen. Han växt ut till en gigant på Bayerns mittfält. Ja, Hammarby ligger rätt så sansat i positionerna nu. Har gjort det väldigt bra under året här under hösten, kan man väl säga. För att vara rättvis. För Hammarbys del finns det ju en perfekt kontringsspelare att plocka in i det här läget. Padibba. Som också värmer intensivt där nere. Check. Olunga med Sätra i ryggen. Berntsen smart spelat. Ranegi lyckas inte hitta tillbaka. Här är Alex. Han har Romolo med sig, men det är bara han också. Ska han fortsätta spela den där bollen mot Romolo? Han gör det, Romolo. Ur vinkel lite grann. Skjuter ändå! I mål! Avsluta Romolo sen. Passningen kommer från Alex och det går inte att göra det bättre än vad du gör det här. Nej, en
inte heller löpningen. Han börjar upp till vänster och löper sen diagonalt. Svårt för Djurgården. Och vi ser att Höjan står på lite fel fot. Hinner inte slänga sig ner. Inget tvättäckta hattrick. Och här är ett riktigt bra omställningsmål av Hammarby. Det går snabbt som sagt. Alex tar fart och löper in. Och Romolo samtidigt gör den diagonallöpningen. Då visar det på klass. Precis som man tränar i veckorna. Tungt för Kenneth Höje som kallades in sent alltså. Som burväktare. För Andreas Isaksson. Lite matchomtränad också. Har inte lyckats förhindra. En av de absolut bästa vi har haft genom tiderna fortfarande. Där hjälten i detta nu alltså Romolo. Ja, Höje. Kollegan där borta, Kristinsson, har gjort en drömrädd i 3-2-ledning för Hammarby. Sagt, problem med Ljumsken på uppvärmningen, fick kliva av och Höje som fått ersätta. Intressant med bytet här. Man får in en offensiv spelare, i stort sett en forward. Kadevere, står man ut vänsterback, check. Så som det är ner på trebackslinjen i Djurgården. Det är Djurgårdssupporten som tar sig ner från sin sektion. Bakom Kristensson. Skapar lite tumult. Man vill se en bengal. Då är det säkerhetspersonal som tillkallas och förstärker där nere direkt. Matchen avbryts. Efter tumultet bakom Hammarbys målvakt Kristensson. 10 minuter kvar ungefär. Här är Jesper Husfeldt och Anders Andersson. Nu är det fotboll. Det var blygsamt, Jon. Lite av matchen spelade. 3 mål, va? Hattrick. Han måste bli derbyhjälte om Bayern håller ut här. Ja, det är klart han blir det. Och nu får han kanske visa om han har mer att ge. För nu känns det som att de ska dra igång, va? Ser så ut. Spelarna är på väg att ställa sig i sina positioner här igen. Som sagt, det återstår ju sådär 10 minuter att spela i den här matchen. Plus tilläggstid då. Och det är skönt att vi trots allt kommer igång här igen. Och intressant nu som sagt då att timeout har det varit, man har kunnat prata ihop sig. Djurgården gjorde ett byte precis innan det här avbrottet. Kadevere som kom in istället för Elliot Cech. Alltså en offensiv spets på mittfältet slash forward mot en vänsterback. Trebackslinje i Djurgården och nu får vi se vad de har pratat om här. Ja. Kadevere som lyfter den där bollen. Som lyfter. Alex släpper mot Bakircioglu. Där borta finns Marasson. Fint spel av Hammarby här och det är ju en samtidigt då när vi pratar om Djurgården ska göra för att reducera och sen kvittera så och Hammarby alla möjligheter att döda tid här med fint passningsspel och få ändå ligga rätt i positionen, inte riskera för mycket. Forwards har visat för att de kan göra mycket på egen hand. Tuff kollision, frispark för Magnus Eriksson. Man har fått tid att snacka ihop sig i alla fall med båda lagen här. Ett avbrott, det kan ju gynna det lag som ligger under. Man har som högt upp med händerna i ansiktet. Och Tino Kadevere. Den egen försöker förlänga. Aido är kall och nickar ner bollen till egen målvakt. Så här såg det alltså ut när Smarrason var uppe med armbågen. I ansiktet på Kadevere och sen rycker tag i tröjan. Ja,
stegare. Romulo, väldigt fint. Bakircioglu, fint Hammarbyanfall igen. Två brassarna kombinerar och Bakircioglu avslutar. Ja, och där får också Smara som varning för den sekvensen tidigare. Kan det vara det? Träffar illa med armbågen. Nej, han snurrar runt i rörelsen. Inte heller det tycker jag är någon klockren armbåge i sig. Men det blir ju att man fläktar med armarna högt upp och det är farligt spel. Sen så har man bollen där nere och tiden går. Så är det. Bara 7 minuter kvar av ordinarie tid. Som nickar ner och Lunga fick ett riktigt bra läge här. Han fick det, dock ganska svårt att ta sig runt boll och komma över den samma sista han gjorde i matchen. Byts alltså ut mot Mayan Bela här i slutet. Helsingborg, Häcken och GIF Sundsvall. In på sista 5 minuterna. Alex sätter fart. Släpper mot Smarrason. Solheim. Framgångsrik när han tar sig fram längs kanten. Varning. Ja, ingen reaktion från Djurgården direkt här efter pausen, utan de har inte lyckats få till det. Hammarby känns väldigt trygga just nu. Tiden går också. Behåller både Sätra och Aido där bak nu i frisparksläge, så jag tror inte vi kan förvänta oss att den slås in den här bollen. Hammarby har halva laget på rätt sida boll här nu. Solheim väljer att dribbla bollen ner mot hörnflaggan istället. Med Alex. Solheim kvar på egen sida.
matchen för Djurgården. Marian Bela. Kadeverie till Walker. Magnus Eriksson. Så långt inlägg. Ja då. Till Kadeverie. Det är där. 3 minuter kvar. Ja, inte så oävet ändå. Ganska bra rörelse i Djurgården här. Va? Inlägget kommer. Han tajmar löpningen, men krävs något extra om man ska sätta den där. Sen Kennedy, Bakasuglu och Johan Persson hittade in på fötterna med och brasilianerna. Så har man också fått igång det här kvicka, smånätta passningsspelet. Inblandade i alla målen. Så även om man ligger kompakt och vill försöka stänga till det defensivt, så har man rätt så mycket finess framåt när man väl får till. Får ändå chansen att flytta upp. Mycket bemanning nu. Erikssons ganska långa frispark är bra. Sätra kommer högst. Då har vi hörna i Djurgården. Huvudet slagen. Kristinsson vågar inte kliva ut där. Bråttom, bråttom. Kevin Walker på kvicka fötter ut mot hörnflaggan. Så kommer hörnan. Det var en väldigt lång hörna. Och på väg då. Par gånger om. Kast. Nu går den sista spelminuten av ordinarie tid. Stark moral i detta Hammarby. Kadeverie kommer till avslut. Djurgården får en chans att reducera på en hörna. Dyka upp i skottläge. Det är Ranegi. Berntsen. Solheim, Smarrason och ut ett inkast. Lucas Eriksson lyfter. Kristensson plockar ner. En ny tuff duell med Rune Larsson. Och vi kan konstatera att Hammarby gör en ny stark prestation och vinner det här derbyt. Nu är ledning med 4-2. Det kommer inte bli så mycket mer än så här. En match med två ansikten kan man säga. En imponerande vändning efter 2-0 underläge
när Djurgården kontrollerade det mesta första halvtimmen. Ja, så var det. Och reduceringen kom ju så pass tätt inpå att man fick nya krafter direkt. Istället för att gå ner sig och känna att det var tungt. När Djurgården hade full energi så fick man den här reduceringen och vaknade till liv. Och sen så har man faktiskt känns starkare efter det. Ja. Och det är någon otroligt. De har förlorat. Vad är det nu? En match på 12. Matchen är slut. Hammarby vinner derbyt med 4-2 mot Djurgården. Står hjälte Romolo som gjort hattrick den här kvällen. 3 mål. Det innebär också 4 mål på de 2 senaste i att det var han som avgjorde mot Helsingborg senast på bortaplan också. Ja, det var en imponerande insats tycker jag. Och Hammarby här som faktiskt går på över halva nu. Det känns som att de kan börja tänka på sådana saker. Fördel på hemmaplan i cupen till exempel. Det var en del oro för matchen i och med att David Bovik-Lander inte fanns med. Det kanske syntes lite grann i inledningen, men det betyder ingenting till slut. Nej, precis. Väldigt fin moral i Hammarby. Jag tyckte det syntes i början just det här du säger. Att det var inte helt styrt där bak. Han är otrolig på det där. Och det blir ju lätt så. I mitt försvar är det den roll man vill ha, den position man vill ha intakt. Och efter det så känns det dock att de kom in som det kollektiv de har varit de senaste månaderna. Och till slut var det inget snack. Hur ska Djurgården gå vidare från det här? Det är ju så, den här matchen, om man ser till själva tabelläget och så har det inte så stor betydelse. De ligger där i mitten när de gör. De måste gå vidare med det. Men det man har gjort, och så får man ju försöka till nästa år och skrämma bort det här spöket och mentalt jobba med det kanske. Vi ska se vad Camilla har hittat där nere. Ja, jag har hamnat mitt här i Hammarbys firande skulle man kunna säga. Vi ska ju, vi måste ju få prata med tremålsskytten Romolo. Min portugisiska är dessvärre inte så vidare bra, så vi får ta hjälp av Pablo Pinones Arce här. Till att börja med vill vi ju såklart veta hur det känns att bli en sån här stor matchvinnare i ett sånt här hett derby. Jag vill veta hur det känns att vara tränare i matchen idag. Fico muito feliz, muito honrado de estar jogando aqui no Ramo, de estar fazendo meu trabalho. Agradeço a todos que tiveram paciência e me ajudaram na minha adaptação. E é só comemorar. Han säger att det är fantastiskt fint att spela här i Hammarby. Han har jobbat hårt för att komma hit här idag och få göra den här prestationen. Han har fått otrolig hjälp av klubben, ledarna, framförallt lagkamraterna. Och de mål han gör då, de blir det första snyggt och oerhört viktigt och sen 2 till. Vad gick genom hans huvud? ¿Qué es lo que pasaba en tu cabeza cuando hiciste los goles? ¿Qué pensamientos tenías? Muy feliz estar pudiendo ayudar a mi equipo, más feliz ainda con los 3 puntos. Fiquei muy grato de ter ayudado, mas a mi felicidad mayor es salir aquí con la victoria. Han känner att det är en stor lycka för att få hjälpa laget och sina lagkamrater till det här. Och har jobbat hårt som man säger och det är lycka nu. Jag tycker vi ska låta han gå och njuta lite. Congratulations. Såklart så måste han få gå och fira med sina lagkompisar efter allt så har varit stor del i att Hammarby vände 0-2 till en seger 4-2.